Hej på er, Fredrik här. I den här videon tänker jag installera ett extra 12-voltsuttag som jag kommer att sätta på väggen där. Gabriel är med oss, vår 7-åriga son, när vi är ute och åker, och han har med sig paddor och så vidare för att få tiden att gå. Annars blir det mycket tjat. Så att han brukar sitta där. Så jag tycker det är strategiskt bra att ha ett 12-voltsuttag där så att vi kan snabbt ladda hans padda eller vad det nu kan vara. Sen kan vi också ladda våra egna telefoner där uppe på hyllan. Så att jag kommer i den här videon installera från början till slut och berätta hur vi ska tänka, vad vi bör tänka liksom extra på, säkring, kabelaria och så vidare. Ja, nu kör vi! Ja, då har jag dukat upp här på bordet det jag behöver för min installation. Och då har vi en säkerhetshållare, svart kabel till minus, röd kabel till plus, kabelskor och 12-voltsuttaget. Och det här 12-voltsuttaget är markerat max 120 watt och jag kommer att berätta och förklara hur vi ska ta hänsyn till det. Och nästa steg nu är att borra hål för 12-voltsuttaget och jag kommer att placera den där någonstans. Så det gör jag nu. Ja, då var vi i garderoben och vi ser baksidan på 12-voltsuttaget här. Vi kommer att gå upp med en kabelkanal till den bruna kabelkanalen där och sen ledas via andra kabelkanaler ner och vidare till batteriet. Ja. Efter mycket om och men så är kablarna på plats, draget via kabelkanaler, snyggt och prydligt, ner och vidare till batteriet. Så att nu är det sista. Koppla in den här till batteriet. Så, säkerhetshållaren på plats på röd kabel. Kabelsko som går till pluspol. Röd kabel. Svart kabel, kabelsko till minuspol. Jag har märkt upp den här säkerhetshållaren så jag vet vart den går. 12-voltsuttag då. Och i en föregående video så gjorde jag en installation av en växelriktare. Och den har jag märkt upp växelriktare här då. Den är på 25 ampere. Ja, då går vi igenom min installation. Vi hade ett 12-voltsuttag på 120 watt som max. Det behöver vi ta hänsyn till, så då behöver vi räkna med det. Att vi använder oss av effektlagen, och effektlagen är P är lika med U gånger I. Och ska vi nu räkna fram amperen så får vi ta watt delat med volt. Det vill säga 120 watt delat med 12 volt är 10 ampere. Så 10 ampere är max som vi ska då ha till vår säkring i säkringshållaren. Kablarna jag använder i den här installationen är lite överdimensionerade, men det är bara bra tycker jag. Vi använder 2,5 kvadratmillimeter. Och en grundregel för att ha hänsyn till ampere i kablar är 6 ampere per kvadratmillimeter. Det vill säga i mitt fall 2,5 kvadratmillimeter gånger 6. 15 ampere. Men i säkringshållaren så sätter jag alltså 10 amperes säkring. Och då blir det bra med det förhållandet som 12-voltsuttaget har maxeffekt 120 watt. För säkringen kommer lösa ut om det kommer över 10 ampere. Och vi har säkrat upp kablarna, att de är kraftigare. Jag hoppas att jag har inspirerat er. Jag har i alla fall blivit inspirerad genom att satt upp den här 12-voltsuttaget. Nu kanske pappa får lite lugn och ro när jag kör. Lillman kan ladda sin padda när som och vi kan använda uttaget vi med när vi ligger och sover och kanske ska ladda telefonen eller så. Det kommer att bli perfekt. Glöm inte att prenumerera på vår kanal Husbilsvloggen. Jag kommer med mera saker som jag
lite fix och tricks som jag själv håller på med och kanske kommer till användning för er också. Ha en fin dag. Ta hand om er. Hej på er.